barn av vår tid. Man var 12-13 år när man jagade sprit. Morsan såg problemen så vi taggade bort. Träffar nya individer, bytte flaska till håll. Fastna som de, skolkar bort hela skolan. Tjapsa med folk, första linan var på toa. Fitt, ungarna gula, pissprov. Jag hade rökt, 13 år Maria ungdom var mitt första besök. Pissade grönt, druckit liter av citron. Hela vintern fucka ur, minns inte vad jag gjort. Spriten gjorde sitt, ambulansen var på väg. Och så var det fyra gånger, fan jag minns det så väl. 14 när jag torskade, garagen brott i byn. Då vi baxade moppar, jag pallade till flyg. Sos började snacka, massa möten var på G. Det är samma sak, jag är 18 bast och orkar inte mer, fan. Det är riktigt haft en vägledning i livet. Ingen förebild som jag kan ta för givet. Bröderna var samma art, punda nästan varje dag. Alltid var det samma sak, många redan fast som barn. Torske bilstör redan back in 98. 8 bast och det var krig ibland hos knottar. Vi var de som samhället har valt att tända ryggen. Kämpandes försökte vi att synas för vårt rykte. Året efter åkte fast för att vi bränt hus. Många släppta för bevisen plötsligt tog slut. 3 personer taggade, Dalarna och Skåne bränt. Freddy stack i Thailand, inte hört ett ord av honom sen. I samma veva fick min mamma jobb i Stockholm. Allt var klart och plötsligt blev att det är så bråttom. Taggade från livet som jag levt som kriminell. Till Västerort i Vällingby där allting börjar om igen. Familjen har fått nog, det var inte långt borta. Jag fick korten på mitt bord, åkte hem helt ren. Höll mig bort ifrån allt. Sen den 1 februari var mitt första återfall.